nytt avsnitt. Idag befinner vi oss i Kiruna. Vi åkte upp här igår, åkte nonstop Nyköping-Kiruna under 34 mil. Så lite trött, men då sover vi ännu mest här nu. Men nu ska vi bege oss till Riksgränsen och kommer då åka förbi Torneträsk och allt det. Så får ni hänga med. Fantastiska vyer kommer utlova jag. Häftiga med Kiruna är ju att gruvbolaget här LKAB, de har ju underminerat hela stan, så de har ju kommit fram till att flytta allting. Och nu befinner vi oss här i nya Kiruna centrum, så de har byggt en helt ny stad då. Och många människor får flytta med och får nya bostäder här. Så igår var vi titta på den här gamla staden som de nu håller på att plocka ner i små bitar. Ganska fascinerande att man kan göra då, så kostnaden som då LKAB står för. För att de vill fortsätta bryta där. Det finns en ganska häftig film som heter Avgrunden. Där de verkligen visar här vad som händer. Och ett tips att se på den. Anledningen att jag har fått sån kärlek till det här stället. Det var när vi låg i lumpen här uppe. Så första helgen när vi hade ryckt in så åkte vi upp här med buss alla. Och åkte till en gammal järnvägsstation och sov där. Och då hade vi ju, jag tror det här var helgen före midsommar. Och då hade vi ju midnattssolen också. Sen så åkte vi skidor då i Riksgränsen. Ja, mitt i natten. Man kunde inte skilja på dag och natt. Och vi har så här ljust här i natt. Nelly var vaken i natt. Vid två då. Då är det ju dag. Alltså det är helt overkligt. Och sen är det ju vyerna som sagt. Det är ju... Ja, det är helt overkligt. Man tror inte man är i Sverige. Men vi åker vidare nu och ska försöka ta oss fram till Riksgränsen. Sen måste jag slå ett slag för den här fantastiska bilen, BMW X5 med självstyrning. Alltså man åker som en... Ja, det är bara att sitta och hålla lite i ratten och sen så kör den själv. Så det tog ju 14 timmar då från Nyköping till Kiruna. Det är smått fantastiskt att man kan bara köra så. Sen var man såklart lite trött igår, men... Ja, en fantastisk bil. Jag är verkligen supernöjd med den. Och ni har det bra här bak, eller? Hur är det? Är det inte varmt? Ja, nu befinner vi oss alltså vid Abisko fjällstation och det är härifrån många utgår när man ska ut och vandra här. Och här uppe, om vi går upp lite, så har vi då det som kallas för Lapporten här. Fantastiskt vackert. Och många utgår då härifrån och vandrar rätt ut i de här fantastiska miljöerna. Helt otrolig känsla att vara här. Det är så vackert. Jag är trött efter den här långa bilturen. Vi får se, han kanske pignar på sig. Det är lördag idag. Det är lördagsgodis, eller? Mm. Sugen på det? Nej. Lägg en fet kommentar då. Ja, då har vi tagit oss ända fram till Riksgränsen. Här var jag då alltså för ganska exakt 30 år sedan och åkte slalom med mitt kompani. Och vi åkte alltså klockan 1 på natten. Man ser liftarna där uppe, jag vet inte om du kan filma upp där. Ser man liften går upp där. Men det är smått otroligt och här är ju alltså snö i de här bergspartierna så det är väldigt brant här. Ja, riktigt häftigt att ha varit här. Man kanske skulle åka hit när vinter. Kan man ju ta tåget. Här kommer ju tåget direkt från Stockholm. Så bara kliva av här. Ja, det är en riktig anläggning det här alltså. Verkligen. Det är som sagt väldigt brant. Mycket röda och svarta backar. Här har vi liften. Upp i bergen här.
Nej, nu tror jag vi drar till Björkliden och käkar middag, lunch. Jaha Nelly, nu har du sett både Riksgränsen och Lapporten och Abisko. Vad tycker du nu då? Ja, det är okej. Okay. Det är okej? Okay. Ja. Det är vackert. Jo. Det är vackert. Ja. Det är kul att ha gjort i alla fall. Ja, det är. Ja. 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 Är det något annat som har hänt på resan som vi bör nämna? En fågel. Det var ju så att mitt i natten när vi var på väg upp till Kiruna, då small det i hela bilen. Vad var det som hände? Ja, en fågel. Jag sov så jag vet inte riktigt vad som hände. Men det var en fågel som flög in i bilen. Hackspett. En hackspett. Var en hackspett? Jag vet inte. Det var en stor fågel. En örn. Men du trodde att det skulle bli en. Ja, för du brukar alltid driva så skumma saker med mig. Det var ingen dröm. Nej, eller det vet jag fortfarande inte. Ja, det här stället är ju mycket bättre att se Lapporten som vi har där borta. Så fantastiskt vackert. Och sen om du filmar ut här över Torneträsk här, det är så vackra vyer. Alltså helt overkligt för er som inte har varit här. Och jag skulle nästan säga att den här vyn här är nog bland det vackraste jag har varit på hela världen. Jag skulle nog säga det. Nu är det lite molnigt men ändå väldigt vackert. Och så kommer tåget där nere. Fantastiskt. Åh, oh, hörni. Coolt va? Oj, nu plingar telefon här. Visst nappar det. Det var konstigt. Vad menar han med det? Oh, ja. Så tips om ni inte har varit här uppåt. Kasta er in i bilen och åk. Fantastiskt. Det enda negativa som vi har märkt är ju de här stora knotten som är typ så här stora. De är lite jobbiga att tampas med. Därför har jag ett stort plåster här. Jag blir vi sönderbiten på foten. Annars är det fantastiskt att vara uppe. Nu har man fått sin kaffe här på Björkliden Ski Resort tror jag det heter. Och nu tänkte vi väl dra oss hemåt eller? Hem till Kiruna och sova en natt. Och sen så ska vi vidare imorgon till Vilhelmina och hälsa på ett par bekanta. Men kul om ni har tittat. Och glöm inte att droppa en kommentar och en like här. Och ni ser utsikten helt fantastiskt. Så vackert. Ja, men vi känner oss nöjda så. Eller? Ja. Tack för idag. Hej då.